Har du gråtit nu igen? Nu igen. Vad fan? Att det är jävla tunt. Vänta, förlåt. Okej. Har du gråtit? Oj, nu garvar det. Det kanske var det du får göra. Jag rullar fortfarande. Okej. Fuck. Det går inte. Okej, vänta. Alltid. Vad gör du? Jag måste skugga. Vad fan? Jag måste inte. Klappa. Vad fan, eller vad fan heter du, Ingrid? Det var det. Fan! Oj! Vi inte kan prata med mig va? kanske.